ingenting av Kyrkogatan 59. Jag har inte ens sett en bild av denna fastighet där jag bodde under mina första 1,5 år. I november 1968 flyttade familjen 2,5 kilometer söderut, från svartvitt till färg, och det var där jag växte upp. Nummer 23 hade både kiosk och postkontor, och jag minns att jag ibland i pyjamas sprang ner och köpte ett paket minnen till farsen. Och på högstadiet pryade jag på posten samma dag som en man kom in och med sin käft och sina bara händer försökte skrämma kassörskan till att ge honom en stor summa pengar. Men Yvonne stirrade stint och fick honom att tomhänt och med svansen mellan benen blomma därifrån. På gården fanns 2 gräsmattor och sandlådor, och den ena var min och den andra var Selans. Så fort vi var där stod alltid tant Andersson med sin vässade blick bakom sitt fönster, så det gällde att vara försiktig för att undvika dessa pilar. På andra sidan av tunneln, där gatan startade, bodde Kerstin när jag läste Stalet. Och Jens, där jag bara gapade när hans mamma utan en tråd på kroppen svepte förbi när jag stod i hallen och väntade. Mellan portuppgångarna 15 och 17 kastade vi en tennisboll och uppfann spelet med just detta namn. Och därifrån var det inte många steg till torget där vi lät glasspinnar segla i kanalen av sten. Trappen upp till Daniel på 19 var läskig, och jag var alltid lika avundsjuk när jag gick därifrån, då hans singel med Ballroom Blitz var mycket tuffare än min med Papa Joe. Parkeringen lurades jag av ett par äldre grabbar upp på Sjölunds Märsas tak, där jag hoppade som ett fån och förstås fick oerhört mycket skäll. Men Bellas farsa ansåg att det var helt okej att använda hans garageport att spela tennis och hockey mot. Att dörren blev skitig som helst, det brydde han sig inte om. Linnarssons gillade dock inte dunket av bollen. I hobbyrummet i källaren spelade vi Nya Finans långt in på nätterna. Och till Håkans kassett med 100,000 years körde vi playback med trägitarren och en stulen vägskylt som baskagge. Det blev klubblokal för kvarterslaget i hockey, och det var också där jag gömde en tratt och buteljer med alkoholhaltigt innehåll som målade ett första streck av misstro över min mammas ansikte. Ett tag var jag kär i familjen Holms söta dotter. Hos Katarina växte känslorna för Maria, som var 1 år äldre och mycket starkare än jag. En gång när jag inte fick vara med i hennes rum bland tjejsnack och rökelser, cyklade jag säkert 100 varv runt gården tills inte en droppe fanns kvar i mitt hjärtas tank. Ofta när det var FF bjöds jag dock med, och såna gånger kom jag inte hem för mycket sent. Balkongen på översta våningen var helt underbar när det var sommar, och utsikten över gården och Storsjön var fantastisk. Intresset för fjälltoppar och vattenblänk försvann dock direkt då jag råkade snegla in mot grannens uteplats, där andra små mjuka höjder i form av ett par nakna, nyknoppade tonårsbröst sköljde in i min blick. Vid köksbordet avslöjade farsan en dag sin sexuella läggning. Och det var det som gjorde att han så småningom lämnade stan och flyttade till Stockholm. Och ingenting blev som förut. Fick äntligen eget kryp in, och utsikten riktades nu mot söder, där man kunde spana på alla tjejer som kom cyklande från östra Odensala innan de stannade till på det lilla torget mellan kiosken och Odenhallen. Den vackraste vyn var Bergqvist, som en blick aldrig blev mätt av.
Sen jag såg henne i Folkets hus en dag i augusti 82 fanns det ingen annan nyans som kunde täcka eller måla över hennes skönhet. Med en törspenna bekänner jag först min kärlek på dörren till soprummet och sedan började jag skriva sånger. Det var inne i Brogrens ICA-butik som jag debuterade på scenen när jag i 10-årsåldern sjöng Imse Vimse Spindel till ackompanjemang av självaste bröderna Lindqvist och belönades med en godispåse och en liter läskig glasflaska. I tonåren var jag hjälplöst och olyckligt förälskad och på min Pioneer spelade jag in blandband med ballader. Och varje kväll innan jag somnade låg jag och fantiserade ihop ett parallellliv där det var jag som sjöng dessa låtar framför flickan som var allt jag ville ha. Teresa kom faktiskt hem till mig och medan jag räddades av matklockan och flydde in till köksbordet och åt satt hon kvar på mitt rödvita sängöverkast och lyssnade på det jag med 6 strängar och stapplande röst faktiskt bandat på riktigt. 2 sånger jag skrivit till henne efter att vi mötts och hon liksom inte ville försvinna ur mitt blod och mina tankar. Slottevägen byggde mig från blöjbarn genom tonåren tills jag flyttade hemifrån en månad innan jag fyllde 20. Där fogades jag samman av drömmar, sport och musik, längtan efter att få knulla, ta mig upp på barrikaderna, bli någon som betydde något, som märktes, syntes och som lämnade spår. Märkena efter mig är borta för länge sedan, ingen där vet längre vem jag är. Generationen före mig har dött och grävts ner i jorden. Men platsen där allt detta hände, i vars famn jag växte upp, kan aldrig slås i ruiner så länge jag lever och som jag minns.